Kan du rocketa ner det här lilla huset? Med i huset. Är det ingen där längre? Någonstans, ja, men vad fan gömmer de sig? Skadad bakom trädet. Den sista är skadad. Bra. Han kom inte upp. Jag behöver också bandage. Droppa två minis på. Jag har en stor här. Ta inte min heavy rusta. Jag droppar en. Nej, vad gör jag? Åh, jag är dum i huvudet. Bandage. Ja, jag har ett. Nej, de tog min skar. Ja, det var jag. Det fanns en till här. Har ni inga beans? Jag har 10. Ja, nice. Hörde, kom, vi kan använda min launchpad. Ja, vänta, innan jag... Jag ska lösa värsta grejen. Väggen kom, som sagt. Då är vi nära lådan också. Ja, det var ju någon här. Bra. Jag är en, jag är en. Han är en campfire också. Hur använder man den? Bygger på golvbörjning. Ja, med rocket. Vart är de? Jag har ingen aning om vart de är. Hur ändrar man? Jag trycker F5 och ska få elden. Ta fram elden. Högerklicka. Högerklicka. Det går inte. Nära eller? Yes, jag ser dem. Höger vid 60 nu.